Nu kommer det bli lättare att ta sig till bussplan från flera håll med den nya gång- och cykelstråken som knyter ihop stan bättre. Det blir ett nytt stort cykelställ att parkera vid. Väderskydden är lika många som tidigare, men de kommer vara dubbelt så stora. Det ska bli rimligare och trivsammare att vänta på bussen där. Och hållplatslägena är upplysta med ljusskyltar så att det ska bli lättare att hitta till sin avgång. Det är en helhet som skapar en attraktiv och tillgänglig plats. Det har blivit så bra här i Skara när vi har fått den nya gestaltningen. Och det här värdet kommer alla kommuninvånare och besökare få känna en god dag. Vi är väldigt nöjda med den här kopplingen som sker nu från södra delen och mot centrala stadsdelarna. Vi har en knutpunkt för trafik och snart framtid så kommer vi ha väldigt vackra byggnader. Våra nya kvarteret Stinsen. Jag säger välkomna hit. Hoppas att ni tycker som jag. Det här blir väldigt fint.